Martin, det här är sjukt live. Det här är awesome alltså. Det är sjukt. Det är sjukt. Hoppas allting är jättebra med er. Men med er är det fett bra. Vi sitter här i Lambo. Och jag och Martin, vet inte vad ni hörde. Shit. Vi är precis kommit in till Rudskogen i Norge. Och det är någon sorts typ motorracebana. Vi är inte helt säkra. Det ingår i alla fall i Route of Sweden som vi är på just nu. Så det här är liksom en fortsättning på de andra videoserna. När vi har åkt runt igenom hela Sverige och hela Norge och Danmark och allting. Så att vi är i Norge idag. Och vi ska till Smögen. Men innan det så ska vi dra förbi en bana. Kör lite banracing med Lambon. Vilket är risky. För krockar man på en bana, okej. Okay, då gillar det inte försäkringen. Försäkringen gillar inte på bana. Så att ifall vi skulle krocka idag. Eller någon av bilarna här. Ser att någon krockar sin typ så här Ferrari 458. Det är en mille ner i sjön. Det försvinner. Det går inte att göra någonting åt det. Totalkvaddar man än så är kört. Ni fattar. Så att. Jag hoppas verkligen ingen krockar idag. Så jag hoppas. Vi håller tummarna. För som ni vet, vi åker med Route of Sweden och det är Ferraris, det är Lambos, det är Porsche, det är allting. En grej också, vi har en, jag tror inte den kommer att förstöra, men vi har också med en Aventador Super Veloce med i gruppen. Men jag tror aldrig i livet att den kommer att förstöra, alltså, för det är 110 decibels volym max på den här banan. Men mina vänner, nu hoppar vi ut, kollar in den här motorsportbanan och bara har det jäkligt nice alltså. Let's go! Right Martin, då är vi framme då. Då är vi framme, ja. Alltså jäkla vad bilar, jäkla vad ljud. Man känner verkligen att det är på en riktig så här, alltså det är motorsportbana verkligen. Ja, alltså, vi satt och åt och man bara hör så här däck och bara undrar mycket gummi som har bränts idag liksom. Och det var så jävla kul att se. Allt gummi lär vara borta. Ja. Alltså på riktigt. Det är så fett kul och så grymma BMW så här. Alltså jag älskar ju BMW och då är jäkla feta. Det verkar ju vara någon sorts BMW-träff idag där. För det finns ju massa BMWs överallt, alltså bara BMWs typ. Och sen igen, vi har vår BMW är ju med också. Klassiska MX5-man alltså. Yes. Men jag har aldrig hört talas om Lamborghini Gallardo MX5 eller? Ja, det är inte mycket utrymme för huvudet alltså. Nej. Har vi AC:n på max eller? Ja, verkligen. Då kör vi, är du taggad? Sjukt taggad. Är vi redo? Ja, vi är redo fan. Vi går ut av bilen, vi har sett vad som sker. Ja. Vi kommer att hente dere, så lenge det ikke brenner her inne, og da må du hoppe ut. Ja. Ikke kamera ut av vinduet. Nei. Vinduene skal igjen. Ja, og de skal stenges. Ok. At fönsterna måste vara stängda og ikke kameran ut fönstret. Ok. Så du får ikke hänga ut og... Jeg får ikke hänga ut i 250, altså. Nej. Ja, nu har han gett oss klartecken. Du får klartecken. Men vi kör jævligt lugnt första varvet her. Ja, vi kollar vad det som händer, altså. Ja, banor är roliga alltså. Ja. Jag vet inte vad man säger, alltså jag har ingen aning om hur den ser ut alltså. Ingen aning heller. Ja men den här rätten, den här är ju cool, den går ju upp och ner lite. Ja, cool banor det alltså. Ja, verkligen. Yeah! Shit, Martin! Alltså däcken där, alltså jäklar vad svårt, alltså man känner att däcken inte håller, alltså de bara jävlar, oj, sen är det på toppen greppet alltså. Okej, nu är det fullt där, så är det fullt där alltså. Det är Lambo Martin, fy fan. Ja, det är fan nice. Två bra varv alltså, satan. Oj. Vad piper för? Det är olja, shit. Piper för oljan, är det för varmt eller? Jag tror den behöver fyllas på med olja. Det står ingenting om temperaturen där då. Nej. Okej, så vi svänger in då. Fy fan. Jag tar ett nedkylningsvarv och sen, ja.
Nej, så jag tror vi behöver nog mer kolla oljenivån, Martin. Alltså det där ska du inte mucka med. Ja, nej. Ja. Kört, Martin. Kul! Fan, vad roligt. Ingen dog. Bilen klarar sig. Vi och bilen klarar sig. Och alla andra. Det är det viktigaste. Nej, det är det viktigaste. Sen om däcken är körda, det är... Ja, fy fan. Däcken känns riktigt körda för att vara ärlig, alltså. Det är som det är. Hej då, Martin. Åh, jävlar. Alltså, det är mycket som har skutt upp på dem. Då ser jag. Lite så här. Fy fan. Alltså, det är allt som skuttar upp från... Ja, allt som skuttar... Alltså, den där banan är riktigt mycket gummi på. Så delvis det och delvis tog ju däcken lite stryk efter min... Bra spin, det finns. Min spin. Spin eller spin. Nej, jag är inte jättebra på... Roligt att bara köra här. Det var jättebra att bli bara... Jag tror att lite av oss. Ja. Nu börjar alla rulla. Exakt. Klockan på med det. Ja, vi gör det. Vi fixar det bara då. Tack så mycket. Ja, men tack igen. Det var jättekul. Det är bra med boken hon bara... Martin, ser det framme? Vilket jäkla mål! Vill du inte stanna lite och kolla på det här? Det kan vi göra. Shit! Jo, det här måste vi kolla på. Alltså. Jag tror att snäpa lite. Jag förstår det, Martin. Det här är ashäftigt. Ja, det är coolt. Fan, det är bara BMW som driftar, eller hur? Ja, det är det. Det var coolt den där tjejen som kom upp och bara, jag älskar rosa bilar, jag har en rosa BMW som jag ska drifta nu. Jäklar vad nice! Ja, hon var skitcool. Jag tänkte såhär. Snart, nu. Vi går och kollar lite bilar, tar en hamburgare och käkar, sen så åker vi vidare. Så. Vi har en checkpoint innan Smögen vi ska nå till i 5, så att det är gott om tid. Bilen vill också drifta. Det ser så nice ut att drifta runt. Ja, vi bara... Jävlar. Jag undrar från den här för den vita bilen menar borta. Alltså, kan vara så. Det är sten. Det där är sär, alltså. Det där är riktigt sär. Hej då, mannen. Då har vi matmuffins. Yum. Alltså det var ju sjuka burgare jag fick ändå. Ja, det här var de små. Det här är en liten, exakt, det här är de små. Det där är en liten pommes. Alltså, det är ändå väldigt dyrt i Norge, jag har märkt överlag. Det går till 500 spänn på burgare. Ja. Men, ja. En flaska vatten kostar 70 spänn. Ja, det är galet. Alltid. Norska kronor. Ja, i norska kronor. Det är typ 1,5. Så att alltså det är så dyrt verkligen. Så att, ja, med 500 spänn för två hamburgare, hoppas det är värt det. Hoppas jag, det ser gott ut. Är vi redo nu, Martin, mot Smögen? Jag är redo, mot Smögen. Ja. Jävlar. Bra bilar alltså. Många feta BMW här alltså.
All right, men nu är det mot Smögen som gäller. Vi ska klabba ner Lambon efter banan. Jäklar alltså. Vilket ljud. Och sen är det bara att hålla ner den där, den knappen. Den här då? Yes. Perfekt. Och den klabbas ner där. Wow. Då är det dags hörni, vi ska ta ett litet varv. Får vi plats här eller ska vi ta nästa? Jag tycker nej, vi kör här. Okej, okay, vi får se om vi kommer göra BMS här. MX5 coming through. MX5. Passar vi, passar vi. Jäklar, asså. Det är så nice BMS. Fan, det var den här 8-serien. Den är farlig. Kan vi kan köra på några cyklister. Inga cyklister. Inga cyklister. Åh oh, jäklar! Vad coolt! Grym är mannen! Akkurat! Jag vet inte vad man säger på norska. Nej, jag vet inte heller. Han gjorde en bakgrat. Såg du det? Fick du med dig på kameran? Ja, jag fick med dig på kameran. Fan, han bara gjorde såhär. Ja, det. Liksom. Och sen bara... Ja, det där var fett coolt. Ja, det där var riktigt. Det här är E30. Ja, precis. Men fan, vilken skön kille. Han bara... Ja. Yeah. Är det när vi bara lägger in neutral och bara stampar den? Ja, precis. Vi får alla bara få hjärtattack. Fast hade det varit ännu bättre om jag hade den där sjuka ventadoren som var lätt. Nej, då hade folk dött. Ja, ja, det är sant. Då hade den, det liksom... den blev inte ens insläpp på banan. Nej, han fick inte köra. Ja, ventadoren fick inte köra alltså. Men då är det ändå gräns på 111 decibel. Ja. Eller 110, så det är ändå en hög gräns. Det är en hög gräns, men han bara, nej, det gick inte. Jag tror de mätte honom på bara 149 eller något sånt där. Nya Supran. Åh! Oh. Shit! Shit, very nice. Jag älskar ju sådana alltså. Ja, det är fint. Jävla fin den var i verkligheten. Ja, det var jättesnygg. Den där var ju coolast. Shit, det är den nya smartcarna. Ja, du, den där. Fan. Ja, det kan inte ha varit original heller. Nej, och en Tesla i Norge. Vem hade kunnat gissa alltså? Åker vi rätt nu eller? Jag kör bara, mina vänner. Jag litar på dig, för du vet hur mitt lokalsen är. Jag tror det är här vi ska alltså. Ja, men det... Du var inte vaken när jag körde här innan, jag körde till banan. Men den här vägen, alltså det är gropar överallt. Ja, är det alltså, det? Ja, så jag funderar på att vi höjer upp Lambo. Ja, vi gör det. För som inte vet, det finns inte knapp här. Martin, du visade mig det här i morse. Men man trycker på den här knappen så höjs fronten upp. Och man kan klara sig över fartinner och sånt. Jätteskönt. Men brukar du skrapa mycket när du kör runt med Lambo vanligtvis, eller? Nej, nej. Det går bra. Den där knappen hjälper väldigt mycket. Nice. Men det var ju roligt, jag bara vaknade av liksom röster och bara, ja, vi är här vid banan. Du hade sovit, du sov igenom allt. Ja. Det är sjukt. Här kommer en till BMW, ska på träffen. Åh, oh, nice. Ja. Yeah. Alltså jag gillar att vi har någon skåpbil bakom oss, han kan ju köra på den här vägen i 150, men vi kan inte alltså. Ja, precis. Det känns som att han är en aning stressad att komma förbi oss. Ja, men... Excuse me, check the road. Ja, du har rätt att han ligger i rumpan på oss, Martin. Ja, det gör han. Det är så här det känns, att hade den här Lambo varit en epa så hade det här varit så det känns alltså. Ja, stackars jäter. Jag kan inte åka i 30, man börjar bara bli slickad. Ja, kolla här alltså, det här. Det är den här som är jobbig, vänta. Alltså, berätta om den här skylten jag såg på en jäp en gång som var så väldigt klockren. Vad var det? Jag ligger i 30 men jag ligger ändå framför dig. Oh, den är nice. Den är nice. Det var klockren. Den är klockren, jävlar. Då var vi klara och framme i Smögen. Fick en fet parkering precis framför där vi bor alltså. Så att det är Amaze Festival ikväll. Jajamän. Det är nice, Martin. Håller vi 2 dagar i rad alltså ute. Ja, det gör vi. Fast man är lite sliten, trött. När vi låg och cruisade på motorvägen hade vi nedkabbat alltså, man vaknade till alltså. Och det var härligt. Det var riktigt skönt. Fick en bra parkering här. Det pushar. Den här GTR är så fet alltså. Jag älskar den. Jag älskar också de gula bältena på. Sjukt
fräsch som fan faktiskt. Team NHL på Instagram. Riktigt, riktigt fräsch, riktigt fräsch. Till det hotellet vi bor på så bor alla artister också. Hoppas det är ett bra rum då. Och kolla, det är lite havs här. Det är som... Ja, det är lite havskänsla. Kolla, kolla det lilla fönstret här, det är som en liten båt. Fan, det var väl det var helt okej. Okay. Det är en nice utsikt i alla fall över bilen, eller hur? Det är det. Ja, det är det. Man ser allting härifrån. Det är nice i alla fall. Ser vi Aston Martinen, vi är R8, jag tror det är en Porsche som jag måste borta. Till Porsche där, sen en Camaro. Alltså den här Camaron låter så sjukt på bakom när det går ett start. All right, men jag tror vi ska ta och förbereda oss för festivalen nu. Byta om, typ ta en dusch eller någonting. Och sen så drar vi ut. Och det ska bli riktigt kul. Jag ska ta och ladda kameran nu också, att den är fullladdad. Jag börjar ta lite på kraften av kameran. Alltså. Helt jävla slut i den. Hörrni, fett nice, vi syns om ett litet tag alltså. All right, och bara så där var vi tillbaks på rummet alltså. Det har varit skitkul, jättebra artister. Vigiland, Rebecca Fiona, vad heter han? Han från House Mafia också. Ingrosso, någonting Ingrosso. Det var riktigt nice, skitkul, nice häng. Jag är så sliten nu och imorgon ska vi dra till Göteborg. Så det kommer bli en ny video imorgon. Precis borsta tänderna och det är dags att sova nu. Men vänner, tack för att ni har kollat. Se till att droppa en follow för den nya så att ni inte missar videon imorgon. Så syns vi då. Ciao!